När Vattenfallsstyrelsen 1950 begärde anslag utav riksdagen för att kunna påbörja de anläggningar som skulle ge Gotland kraft från fastlandet, så fick jag vid en föredragning inför statsutskottet följande fråga. Kan ni, generaldirektör Rusk, garantera att vi inte handgripligen kastar goda pengar i sjön nu när Vattenfallsstyrelsen står beredd att genomföra vad ingen annan har gjort för er? Ja, jag tvekade ett ögonblick med svaret men sa sen: nej, garantera kan jag väl inte i alla stycken, men vi inom Vattenfall tror fullt och fast på projektet, och för övrigt, om man aldrig tar några risker så kan man inte föra tekniken framåt. Nåväl, statsmakterna vågade ge oss de anslag som vi hade begärt. Vattenfall och ASEA, som har varit vår huvudpartner i arbetet, känner en ömsesidig glädje över att Gotlandsöverföringen nu är i drift och att de stora tekniska problemen har lösts. Vi i Vattenfallsstyrelsen har velat dokumentera insatserna med en film som vi hoppas ska visa er att Gotlandsöverföringen är ett spännande, intressant, nyskrivet kapitel i den krafttekniska utvecklingen. Detta är Visby, en rosornas och ruinernas ljuvliga sommarstad på en ö som gästats och kommer att gästas av tusen sinom tusen turister. Men för den som bor på en ö, även om den är stor, kan det finnas problem som folk på fastlandet slipper att brottas med. För gotlänningarna har försörjningen med elkraft varit ett sådant. Och det är om en avgörande händelse på det området denna film ska handla. Den nya tiden har gett sina bidrag till landskapsbilden på Gotland. Över ett finförgrenat nät av ledningar når elektriciteten ut över ön. Största kraftkonsumenten är cementindustrin. Där har kraftbehovet varit så dominerande att öns enda större kraftkälla har lagts granne till denna industri. Gotland har måst lita till ångkraft och därmed till importerat bränsle. Även om kolet under fredstid kan rinna till ångkraftverket i en ständig ström, har det sina nackdelar att framställa elektrisk energi den vägen. Tryggare krafttillförsel och lägre kraftpriser skulle kunna säkras åt ön om ångkraften ersattes av fastlandets vattenkraft. Men det är ekonomiskt otänkbart att föra över växelström på den långa kabel som fordras. Alternativet hette likström. Likström för storkraftöverföring hade blivit aktuellt i ett annat sammanhang, när utbyggandet av Harsprångsfallet norr om polcirkeln började planeras i början av 1940-talet. Men genomförandet av utbyggnadsplanerna för Harspronget måste ske snabbare än beräknat, och de påbörjade likströmsexperimenten skulle inte hinna slutföras i tid för att bli av praktiskt värde för överföringen från Harspronget till södra Sverige. Denna utfördes istället med 380 kilovolt växelström. Likströmsexperimenten fortsattes emellertid eftersom likströmmen ansågs ge goda möjligheter för en framtida överföring till Gotland och på längre sikt också för storkraftöverföring på extremt långa avstånd. Forskningen inom den högspända likströmmen hade börjat så tidigt som 1929 hos ASEA. Huvudproblemet vid kraftöverföring med högspänd likström är att konstruera en funktionssäker omformare för växelström till likström och tvärtom.
Av de olika slags omformare som kan komma i fråga är kvicksilverströmriktaren den bästa. Kvicksilverströmriktaren består av flera olika elektriska apparater, varav de så kallade jonventilerna har måste utvecklas genom en ändlös kedja av experiment där 1001 faktorer har spelat in. I början av 30-talet visade experimenten att den väg man valt var framkomlig. Det är främst doktor Uno Lamm vid ASEA som vi har att tacka för ett framgångsrikt forskningsarbete inom den högspända likströmmen. Från 1945 fortsattes experimenten i större skala. Nu i samarbete med Vattenfallstyrelsen som ställde lokaler och elektrisk kraft till förfogande. För de fortsatta försöken utnyttjades en 50 km lång överföring. Och efter några års experiment kunde effekter på 2000 kW överföras oavbrutet flera dygn utan några störningar. Den anläggning som experimenten förlades till 1945 blev snart för trång och 1951 togs en större byggnad i likströmsforskningens tjänst. Här kan jonventilerna provas vid högre ström och spänning. Specialbyggda instrument gör det möjligt att studera jonventilernas inre egenskaper. Man kan bland annat se direkt vad som sker under tider så korta som en hundratusendels sekund. I det stora oscillografröret kan man med ett enkelt handgrepp visa förloppet hos olika strömmar och spänningar. För att studera hur jonventilerna förhåller sig vid hög belastning leds strömmen vid vissa tillfällen genom ett vattenmotstånd. Men nu till tillverkningen av jonventilerna. Anodporslinet slipas invändigt till rätt mått för att ge fäste åt spänningsfördelarelektroderna, vilka sedan kan monteras. Porslinets täthet kontrolleras med massspektrometern, som är så känslig att den kan ge utslag för nästan varje gasatom som kommer in genom eventuella läckor. Fordringarna på svetsfogarnas täthet är höga. Trycket i den färdiga ventilen ska vara endast någon miljondels atmosfär. I varje ventilhölje inbyggs en högvakuumpump som underhåller detta låga tryck. Annan hjälputrustning som fläkt för anodkärlets kylning monteras också in i ventilhöljet. Ett ventilkärl har insatts i sitt stativ och anodporslinet monteras på kärlet. Hopmonteringen utförs absolut lufttätt. Ventilen är färdig för insättning i sitt stativ. Sex ventiler bildar en ventilgrupp. Om ventilgruppen fungerar som likriktare omformas den inmatade växelströmmen till likström och om den fungerar som växelriktare omformas likströmmen till växelström. Låt oss nu att börja med se hur en jonventil arbetar. Först ett hermetiskt slutet kärl av stål vars skålformade botten är fylld med kvicksilver som bildar katoden. Ovanför kvicksilvret finns två hjälpelektroder. Dels en tändelektrod för att tända ljusbågen, dels en hållanod för att underhålla ljusbågen. På kärlets lock sitter det skorstensliknande anodporslinet med anoden högst upp och styrgallret längst ned, anslutet till gallerspänningsdonet. Och ett antal mellanelektroder däremellan anslutna till en spänningsdelare. Mellanelektrodernas uppgift är att fördela spänningen jämnt mellan anod och styrgaller. Vi startar en ventil genom att sända en strömstöt genom tändelektroden.
Då bildas den lysande katodfläcken på kvicksilverytan och en liten ljusbåge från hållanoden underhåller denna kringirrande katodfläck som är den enda punkt på katoden där strömmen kan gå in. Vi låter ventilen fungera som likriktarventil. Om en växelspänning ansluts mellan anod och katod framsläpps ström bara då anoden är positiv. Anoden är nu positiv och ström flyter ned till katoden. Anoden är nu negativ och arbetsström slutar flyta genom ventilen. Bara en mycket liten bakström som här är överdrivet kraftigt tecknad går från katod till anod. I vår strömriktare som består av 6 jonventiler och en trefastransformator är kopplingen gjord så att växelströmmen från transformatorn släpps fram i de olika ventilerna i tur och ordning så att det uppstår en kontinuerlig likström i de utgående likströmsledningarna. Det är alltid en ventil i den övre raden och en i den undre som brinner samtidigt, medan de övriga spärrar. Strömmen överlämnas automatiskt från en ventil till nästa i samma rad. Detta händer varannan gång i övre och varannan gång i undre raden. Efter 6 strömöverflyttningar är en period genomlöpt. I verkligheten sker förloppet med en hastighet av 300 strömöverflyttningar i sekunden vid 50-periodig växelström. Vi ser hur växelström pulserar i ledningarna från transformatorn till ventilgruppen och hur likström flyter kontinuerligt från ventilgruppen. Det framträder tydligare när strömöverflyttningarna sker i allt snabbare takt. I detta fall arbetar ventilgruppen således som likriktare. Det är inte bara att lösa strömriktarproblemen. En lång havskabel måste också läggas ut mellan Västervik och Visby innan öns kraftnät kan förbindas med fastlandets stamlinjenät. Förbindelsepunkterna utgörs av strömriktarstationer, den ena på fastlandet, den andra på Gotland. I trakten av Västervik byggs fastlandsstationen med transformatorer och likriktare. Härifrån går så en kabel genom Östersjön till en strömriktarstation i trakten av Visby med samma utrustning som stationen vid Västervik. Vi har således de 2 strömriktarstationerna och en ledare för kraftöverföringen, den 90 km långa kabeln. Men det behövs ytterligare en ledare och istället för att lägga ännu en kabel placeras vid kusten utanför de 2 strömriktarstationerna och drygt en mil söder om kabeln 2 elektroder. Med ena elektroden leds strömmen ned i vattnet och jorden och med den andra hämtas den åter upp. När anläggningen är i drift matas fastlandsstationen med växelström av 130 kV spänning. I stationen omformas växelströmmen till likström och går med en spänning av 100 kV till Gotlandsstationen där motsatt procedur äger rum. Likströmmen omvandlas till växelström med samma spänning, 30 kV, som det gotländska ledningsnätet. Anläggningen kan i detta utbyggnadsskede överföra 20 000 kW. Kabeln som tillverkas av Liljeholmens kabelfabrik byggs upp kring en kopparkärna med 90 kvadratmillimeters area. Kärnan lindas med 120 varv tunna pappersband och när detta pappersskikt nått en tjocklek av 7 mm är det dags att impregnera pappret med olja. Därefter pressar man 2 blymantlar på det oljedränkta pappersskiktet. Det utgör tätningen mot vattnet. Utanpå blymantlarna lindas asfalterat gjutegarn. På stadga och styrka armeras kabeln med grov ståltråd som i sin tur lindas med ännu ett lager gjutegarn.
Av de 90 kilometer kabel som behövs tillverkas 70 kilometer på detta sätt. Det är den så kallade havskabeln. Kabeln närmast land, den 20 kilometer långa strandkabeln, armeras kraftigare. Denna kabel får därför ytterligare en armering av grov ståltråd och är 70 mm i diameter mot 50 för havskabeln. Allt eftersom kabeln blir färdig lagras den hos kabeltillverkaren i avvaktan på utläggningen. Det är 3 kilometer från fabriken till hamnen där ett kabelutläggningsfartyg ska ta hand om kabeln. Från lagerplatsen ner till hamnen ska kabeln rinna fram över en transportbana med kabelrullar och behändiga spel som draganordning. Vid korsningar läggs den i kulvertar. 1200 kabelrullar ingår i transportbanan. 15 spel av olika dimensioner behövs för att dra kabeln från fabriken till hamnen. Ett engelskt fartyg, Alert, har åtagit sig utläggningen av kabeln. Meter för meter rullar strandkabeln över boghjulet för att stuvas i lastrummet. På ett dygn lastas 20 kilometer kabel. Nu är man snart redo att börja utläggningen. Här har Alert kastat ankar i Västerviks skärgård. Kabelfartyget får stanna ett gott stycke från stranden och med hjälp av en pråm förs kabeländan i land. Två boxerbåtar drar pråmen till några hundra meter från land där en vajer är fäst vid en utlagd boj. Pressen följer med spänning arbetena. Promsläpet är framme vid vajern som nu krokas på promen. Denna spelas sedan in till land av en traktor. Kabeländan är i land och så småningom ska den skarvas med landkabeln. Kabelfartyget vänder steven till havs och börjar utläggningen. Meter för meter av kabeln rullar ut medan fartyget med god fart lämnar kusten. I två omgångar läggs kabeln ut. Strandkabeln från fastlandssidan är nu klar. Efter ny inlastning börjar man från Gotlandssidan. Alert är här vid Gotland. I lastrummen ligger den långa havskabeln. Till den är 1900 meter strandkabel redan skarvad. Tomfat tjänar som flöten när kabeländan förs mot stranden. Kabeländan bärs i land och snart kan kabelfartyget vända boghjulet mot havet. Och här kommer det. Signal upp. Alert talar om att hon är ett kabelfartyg och uppmanar andra skepp att hålla undan. Klart för avgång. Kabeln börjar löpa ut. Kurs mot fastlandet. Vädret är gott och allting tycks klaffa. Det går undan också. Att börja med hålls en fart på 6 knop, men den tas småningom ner till 4. Bojarna som här passeras har lagts ut tidigare för att markera kabelsträckningen.
Havskabeln är utlagd. 10 timmar tog det att lägga de 70 kilometerna. Nu ska de båda kabeländarna skarvas ihop. Och medan Alert ligger förankrad i Bleke fogas kabeländarna samman. Från fabriken har man fått en skarvmaskin med sig. En kopparhylsa förenar kabeländarna och gängorna fylls med bly. Skarvstället lindas först med oljedränkt papper och därefter med stanniol och kopparband. Blymanteln träs på, hamras ut och löds fast. För att konstatera att skarven är riktigt gjord och att kabeln är hel görs ett spänningsprov på fastlandssidan. Likström med 220 kilovolt spänning skickas iväg och mätinstrumenten ger det lugnande beskedet att allt gått efter beräkningarna. Alert har fullgjort sitt uppdrag och från däcket kan kabeln lämpas i sjön. På fastlandet och på Gotland byggs strömriktare stationerna. Det blir i det närmaste identiskt lika. Stationsutrymmena för ventilgrupperna är rikligt tilltagna med tanke på framtida utbyggnad. Strömriktarstationen vid Visby ska till skillnad från stationen vid Västervik rymma en synkronmaskin och för den uppförs en hall. Lägsta partiet av byggnaden för Visbystationen rymmer bland annat kontrollrummet, partiet bakom takrutorna, ventilhallen och längst till höger hallen för synkronmaskinen. Närmast utanför väggen på ventilhallens baksida är man i färd med att montera utomhusställverket som sedan ska möjliggöra de omkopplingar som kommer att behövas för växelströms- och likströmssidan. Intill ställverket har man gjutit transformatorbåsen där de olika transformatorer som är nödvändiga för anläggningen sätts in. Landsvägs- och järnvägstransporterna av den tyngre utrustningen för strömriktarstationen vid Västervik hade sina besvärligheter. Stationen på Gotland måste utrustningen skickas med båt. Efter en stormig överfärd är rotorn till synkronmaskinen framme i Visby. Det kräver omsorg att montera synkronmaskinen. Med enkla men effektiva signaler sätts nu rotorn på plats. Stationsbyggnaderna som började uppföras 1952 stod klara i slutet av 1953. Provdriften inleddes i mars 1954. Varje station utrustas med 2 ventilgrupper i första utbyggnadsskedet.
Västerviksstationen matas med 130 kilovolt växelspänning som transformeras ned och matas in till ventilgrupperna. De avger 50 kilovolt likspänning vardera eller tillsammans 100 kilovolt. I Visbystationen är ordningen omvänd. Strömriktarna arbetar som växelriktare, det vill säga omformar likspänning till trefasig växelspänning som transformeras till 30 kilovolt för vidare distribution. Från strömriktarstationen går en luftledning till elektrodstationen. På Västervikssidan avgränsas elektrodstationen av en grusvall som hindrar fisken från att komma i närheten av elektroderna där den eljest skulle bli bedövad. För att elektroderna inte ska frätas sönder är det gjorda av magnetit. Det består av stavar som lagts ner i var sitt skyddsrör i bassängen vid havsstranden. På Visbysidan däremot består elektroden helt enkelt av en blank kopparlina på havsbottnen eftersom det på mottagningssidan inte finns någon risk för frätning. Från elektrodstationen på Gotland leds strömmen till ställverket där den går förbi dämpkretsar, oscillografmotstånd och isolationstransformatorer till ventilgrupperna som bildar gränsen mellan likström och växelström. Genom en dämputrustning bestående av en reaktor plus kondensatorer och motstånd som bland annat förbättrar likströmmens kurvform fortsätter likströmmen till kabelboxen och 100 kV-kabeln mot fastlandet. Till varje strömriktare hör en transformator. Den synkronmaskin som tidigare monterats ska leverera erforderlig reaktiv effekt till nät och växelriktare. Via nättransformatorn matas 30 kV ställverket varifrån växelströmmen går ut över ön. Skötseln av stationen kräver en omfattande kontrollutrustning. En viktig del är gallerstyrutrustningen som genom att sända 600 styrimpulser per sekund till ventilsatserna ordnar så att ventilerna tänder och brinner under precis de rätta ögonblicken. Med rattar på manöverpulpeten inställs effekt och frekvens. Speciella utrustningar sörjer automatiskt för att inställda värdena hålls. Här som i styrutrustningen ingår elektronrör. Genom val av högklassig material och dubblering av antingen rör eller hela apparater når man betryggande driftsäkerhet. Eftersom strömriktarna inte har några rörliga delar eller på annat sätt medger att funktionen kan följas med ögonen, övervakas de komplicerade elektriska förloppen av två oscillografer. Eventuella störningar i driften registreras automatiskt av en kamera så att orsaken kan klarläggas. En signaltablå varskor om det blir något fel. Om något inträffar som gör att man vill ta en av de båda strömriktarna ur drift, blockerar driftvakten först en av likriktargrupperna på fastlandet. Detta sker från Gotlandsstationen genom fjärrmanöver via en radiolänk som för övrigt har flera funktioner att fylla. Radiomasten är på Gotland 50 meter och på fastlandet 100 meter hög. Vid huvudpulpeten blockeras en av växelriktargrupperna på Gotland. Spänningen sjunker till hälften och strömmen ökar istället då regulatorn söker hålla inställd effekt. Samtidigt visar oscillografen att man övergår från 12-puls till 6-pulsdrift. I den blockerade strömriktargruppen hindrar styrimpulserna de 6 ventilerna att tända och istället tänds den 7:e som förbikopplar huvudventilerna. Därefter förbikopplas ventilgruppen definitivt med en frånskiljare. Innan arbetet påbörjas, exempelvis ett ventilbyte, frånskiljs och jordas strömriktaren.
Lyft och transportanordningar gör det lätt för ett par man att ta ut och föra en ventil från stativet i hallen till formeringsrummet. I formeringsrummet finns reservventiler uppvärmda och klara för att sättas in i drift. När en ventil formeras drivs den med låg spänning och hög ström, varvid gasrester och orenheter evakueras. Ventilbyten är ytterst sällan behövliga och driftvaktens uppgift är som regel begränsad till rutinmässig övervakning av anläggningen. Visbystationen bemannas av skiftgående personal och när vakthavande avlöses lämnar han till sin kollega journaler och vakthavandes bricka. Efter omfattande prov och intrimning drivs anläggningarna från 1955 i full omfattning. Under projekterings- och inkörningsperioderna har många fascinerande och svårlösta problem måste lösas. Likströmsöverföringen drivs nu lika lugnt och rutinmässigt som andra anläggningar för den elektriska kraftens distribution och markerar ännu en betydelsefull etapp i utvecklingen av den elektrotekniska kraftöverföringstekniken.